I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffle94 är tillbaka och idag så tänkte jag faktiskt köra en liten giveaway. Det är fan inte alltid jag kör en giveaway om man säger så, det händer jävligt sällan. Men den här giveawayen är faktiskt sponsrad från Fast to Play. Och ni kan då vinna ett CSGO, ett Counter-Strike Global Offensive. Ett exemplar på Steam och jag hoppas att så många ska kunna delta som möjligt. Och det vore jävligt schysst om du kunde kolla in liksom deras hemsida och så. Det är bara att trycka på länken nedanför i beskrivningen här. Men för att ni ska kunna vara med i den här tävlingen då, så är det bara att kommentera någonting att jag vill vara med liksom. På något sätt liksom. Ifall om ni vill skriva någon annan kommentar så kan ni också göra det. Men bara ni skriver att ni vill vara med liksom. Typ, jag vill vara med, jag vill vara med, jag vill vara med, jag vill vara med. Typ så. Så jag kan lätt räkna liksom. Så kommer jag vänta i, ska vi se, det blir väl en, vad blir det? En vecka kanske? Eller något sånt där? Blir det bra? Något åt det hållet tror jag. Eller så tar vi det på, ja. Nej, men jag tror en vecka blir helt utmärkt, så lottar jag ut vinnaren på lördag då helt enkelt. Så det blir helt utmärkt. Att det är kul att få lite extra video och en tävling för det också. Men som sagt, kolla gärna in deras hemsida då, för att de har faktiskt jävligt billiga spel och bra spel. Alltså alla möjliga sorts spel. Jag har faktiskt själv köpt spel där. Jag har köpt Titanfall där bland annat. Jag har inte köpt så mycket annat därför att jag inte direkt haft pengar till att köpa så mycket. Men när jag väl hade pengar och jag ville ha det billigaste möjliga, då var det helt klart Fast to Play som var stället för att få ett billigt exemplar av ett jävligt bra spel. Så de har bra support, svarar fort. Så det är bara som ni vet, så ni vet vad det är ni köper. Så liksom, det är inget skit om man säger så. Så hoppas ni kommer vinna i den här tävlingen. Jag önskar alla lycka till. Skriv att ni vill vara med, likea gärna videon och prenumerera gärna på min kanal. Och titta gärna in Fast to Plays hemsida. Så ha det gött allihopa, vi hörs. Hallå. Jag vill inte hemra.